Pasa. Yeah.
Kom jobba! Jobba, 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 Tyresö! Are you?
Hva åt han til frukost? Linser. Murbruk tror jag. Han har ju murat igen. Thank you.
Troy. Bra Troy. Thank you.
kaffe. Då hugger jag. Sätt dig längst ner där, så du inte påverkar grabbarna. Peppa dem istället, Affe. Peppa dem! Peppa, peppa, peppa! Ut och kör en hög femma med en du, Harry. Thank you.
bra att du är hungrig, Harry. Vad sa han? Oj. Det är bra.
fan, in där, in där. Nej. Ordentliga pass, Lia! Hej! Hårda pass! De spelar på heltäckningsmatta idag. Pucken är seg alltså. Det är bra, Oskar! Det är en bra match.